Vi ska köra lite GeoGuessr. Vi ska köra en Urban Sweden igen. Det har vi gjort förr. Ni vet ju om hur det här funkar. Vi kör igång på en gång. Nu åker vi. Och för att göra det lite spännande så har jag slängt upp här en timer så att vi kan se hur lång tid det tar för Douglas att hitta i en Urban Sweden. Jag ska försöka få topp 5 på listan, eller i alla fall topp 10 hoppas jag på den här gången. Vi får se hur det går, men jag tror att vi drar igång. Ni kommer ju kunna se när jag klipper och så vidare. Så att här kanske jag blir tyst. Och då kanske jag klippte så att det såg... Ja, nu ser ni plötsligt att det har gått lite tid här. Ellavägen, okej. Var är det här? Det här skulle kunna vara Stockholm, men jag tror inte att det är det. Det är lite för liksom långt ut. Skyltarna ser inte riktigt rätt ut. Dock, är det SL? Intressant. Vad har vi för bussar då? Svårt att se, men det är intressant att vi har SL. Det kan dock vara, det är ju väldigt brett. Här står det något. Håll hastigheten Danderyds kommun. Okej, vi kan zooma in på Danderyd. Det ligger väl här uppe någonstans. Här ligger det. Så att vi är någonstans här. Det är bara en fråga var. Täby kyrkby. Oh, Ella Park har vi där. Stod inte Ella vägen eller vad det var? Ella Parksvägen. Kan det vara här någonstans? Jag måste nog gå tillbaka till start. Bara kika. Vad stod det här? Ella vägen. Okej, det är fel. Men Norrtäljevägen, det borde man ju nästan kunna hitta. Norrtäljevägen. Okej, vi får leta efter något bättre här. För att ni ser ju tiden. Jag försöker göra på rekordtid. Och nu är vi redan uppe i 3 minuter. Fastighets Danderyd, okej. Okay. Är det någonting här som jag kan känna igen? Hade varit bra. Känns som att jag är lite ute och cyklar än så länge. Täby Skarp Äng. Okej, okay, vi har en rondell här. Enhagen. Okej, här har vi ett tåg som går. Roslags Näsby. Den borde man ju kunna hitta här. Här kanske vi är då. Centralvägen. Här är Roslags Näsby. Så okej, okay, vi är ju här någonstans då. Stockholmsvägen. Det konstiga är, det var ju, hette det inte Norrtäljevägen eller vad? Jag kör att du går tillbaka till start. Det tar ju otroligt lång tid det här. Jag brukar ju köra bättre när jag inte är i Stockholm. Vilket är lite sjukt. Norrtäljevägen står där. Ellavägen. Tror vi att det är lättare att hitta Ellavägen här kanske? För uppenbarligen är vi ju här någonstans. Kan ju vara åt det här hållet också. Här är gamla Norrtäljevägen. Nu har vi hittat. Frågan är bara, var är Ellavägen då? Här någonstans borde det ju vara. Där har vi Ellavägen och vi är typ här uppe någonstans. Tack och lov, vi hittade. Vi går tillbaka till start igen då. Vi ser hur många hus vi har. Vi har ett hus, två hus, typ tre hus. Ett, två, typ tre hus. Kanske. Vi ska åka ner här och kolla hur ser det ut här. Oj, det är en bit upp till den här korsningen. Där kan man åka ner och så tar det slut, eller? Oj, han har kört ner här. Vilken galning. En bil har kört ner på en trottoar. Det var ju sjukt. Men okej, vi är ju lite längre ner. Typ här någonstans skulle jag gissa. Vi gissar på det där tror jag. Det kommer nog vara tillräckligt bra. 7 meter, 5000 poäng. Och nu kan vi se hur långt vi har gått. Vi har verkligen gått överallt. Vi gick ner hit, upp hit, ner, runt här och sen upp hit igen. Hade vi hållit lite längre hade vi sett Lidl. Det hade kanske hjälpt. Om vi zoomar ut här. Då är det ju så här. Lidl som syns. Det är det enda som syns i hela området. Ah, ja, det var... Vi tog det i alla fall. Det är det viktiga. Är det någon som kommer från just där? Skriv i kommentarerna. Nu går vi vidare till nästa runda. Snabbt nu. Nu ska det gå snabbt. Nu kör vi. Smack. Här är vi. Har vi hamnat i Stockholm igen kanske? Nej, det tror jag inte. Den här gången har vi hamnat någon annanstans. Vi har vatten. Det är ganska fint här faktiskt. Oj, vad är det här? Campus Östra Piren. Okej, okay. Campus Östra. Står det Blekinge trafiken? Jag tror typ att det gjorde det. Sigma Ak. Okej, okay. Ja, men det här ska väl gå. Försöker känna igen mig här. Var är det här? Blekinge trafiken. Om det nu var det stod. Jo, men det står ju Blekinge trafiken. Blekinge är väl här. Frågan är bara vilken liksom pir. Kan det vara här? Alltså det kan ju vara Karlshamn eller Karlskrona eller vad. Centrum Väst står det där. Synd att det inte finns någonstans där det står stad. Men det kanske jag gör. Det kanske bara jag som inte ser. Här har vi lite intressanta skyltar. 2229. Det här måste vi kunna hitta. Så 2229, där har vi 29. Hoppas vi bara på att det inte finns en 29 någon annanstans. Men då borde vi vara här faktiskt. Karlshamn. Känns relativt logiskt. Tror jag. Har vi någon... Det enda vi letar efter är en bro som går så där och en bro som går så där. Typ här kanske. Där går en bro där och en går där. Är det här en gågata då? Är det det? Det är typ det, eller? Ja.
Det är en gågata. Är det här Ark Sweden? Ja, okej, vi har hittat det. Vi har hittat det. Snabbare än förra rundan i alla fall. Då ska vi bara försöka hitta exakt plats. Karlshamn har vi aldrig hamnat i, tror jag, förut. Så det är ju kul. Utvandrarnas väg är vi på. Ser vi det här nere? Ska se liksom var vi har hamnat. Eller var vi har kommit ifrån. Här har vi Sigma, som sagt. Vad står det här? Turistbyrå. Det här är ju verkligen Pirgatan. Det borde vi kunna se här nere. Där är Pirgatan. Så vi är ju typ här uppe, va? Står Banvallsleden står det där dock. Det är lite konstigt. Men okej, vi gör så igen. Vi går tillbaka till start. Och här är det ju... Det där borde ju vara där. Har vi Parkgatan. Ja, men det här känns ju logiskt. Vi är ju typ där, va? Till och med nästan i höjd med det här. Men vi sätter den där. Vi gissar på det. 3 meter, 5000 poäng. Och nu kan vi se hur vi gick. Vi gick liksom ner här. Kollade här lite. Upp igen. Och sen hittade vi rätt. Vi var i Karlshamn. Kul! Det har jag nog inte kört. Vill ni se en hel runda i Karlshamn? Skriv en kommentar. Vi borde faktiskt fortsätta den här landskapsresan. För då hade vi hamnat i Blekinge. Och det är ju kul. Det, ja. Vi har gjort, jag tror vi har gjort 17 landskap i den här landskapsresan. Så att vi har kommit ganska lång bit på vägen liksom. Vi borde faktiskt göra klart den där serien. För den har kört på ett tag. 16 videos har vi gjort. Ja. Vi går vidare till nästa. Nästa runda här då. Bam! Här är vi. Det är väldigt så här grått. Den här veckan har det varit så otroligt varmt i Sverige. Så att det här känns inte som att det är live. Var är vi då? Oj, det här är liksom långt. Det här vet jag inte vad det är. Nu har vi 19 sekunder på klockan. Det går snabbt. Okej, okej. Har vi någon buss? Är det Dalatrafiken eller? Nej, Smedbyskolan står det där. Jag känner inte igen faktiskt. Lidagatan. Mm. Svårt. Här har vi något. Kalmar. Oh, Kalmar 22, 51, 55, 56. Älskar de här skyltarna. Där har blivit liksom min nya grej att hitta de här. Så Kalmar har vi ju här nere. Och så har vi 51 då. 51. Oj, 51. Borde inte det vara här någonstans? E22 är ju, och Kalmar såklart. Okej, så det kan ju vara långt upp egentligen. 51, 55, 56. 52. 51 har vi där. Och sen 56. Vi måste vara i Norrköping, eller? Enda logiska. För vi har ju 51, 55 och 56 har vi dock inte. Det borde ju vara här någonstans då. 56, där blir det 56. Så det borde vara i Norrköping av alla platser i världen. Det känns inte som Norrköping där faktiskt. Men uppenbarligen är det då. Då ska vi se här, var står det? Inte så mycket mer här. Vi har en rondell dock och en bro. Kan vi se en rondell och en bro? Här kanske? Så vi kanske är här någonstans. Vi går tillbaka till start. Ska bara se om vi hittar ett gatunamn här. Det hade varit otroligt. Fattar om vi hittar det här under 5 minuter. Det hade varit bra. Att vi liksom blir snabbare och snabbare varje runda som går. Här har vi något. Det var det står. Lillängsgatan. Ser vi det här någonstans? Nej. Jag kommer gå tillbaka till start en gång till. Jag vill hitta något bättre. Jag vet inte var vi kom ifrån. Det kanske var här. Lillängsgatan. Det måste vi kunna hitta. Den är så jäkla lång och stor. Lillängsgatan. Och så har vi en buss. Lidagatan. Det måste vi kunna hitta. Lidaleden har vi där. Men inte Lidagatan. Lidagatan och Lillängsgatan. Där har vi det. Snyggt. Oj, vilken lång. Då går vi tillbaka till start igen då. Och så ska vi se här. Det här borde ju vara... Oj, det här är konstigt. Vad heter den här gatan? Nej, vi hamnade inte under 5 minuter tyvärr. Man borde ju nästan kunna se det för att vägen tar slut. Här borde vi... Jag tror att vi är där. Det är bara en gissning. Nej, men jag tror faktiskt att vi är där. Det är lite risky. Jag är lite sugen på att vara lite risky idag. Och står det här? Höttingegatan eller något. Ja, jag tror vi gissar på det där. 2 meter, 5000 poäng. Risky gissning, men det var ganska okej. Okay. Så här gick vi då. Mycket fram och tillbaks. Men vi fick det i slutet. Och det är det viktiga. Vi gjorde det. Det gick ganska långsamt. Vi tog det på typ 5:30. Vi måste bli snabbare här. Vi måste... För att få ett bra resultat så måste vi göra bättre ifrån oss. Vi går vidare till runda 4. Nu åker vi. Nu kör vi nästa runda här då. Bam! Här är vi. Kom igen. Vi behöver lite snabba ryck här. Var är det här? Vad kan det här vara? Södra promenaden. Norra gatan. Centrum. Slussen. Inte är det här Slussen i Stockholm. Vi har gula bussar. Irriterande att vi inte kan åka över hit. Det hade jag verkligen behövt. Det här är väl inte Malmö?
tror inte det. Så vi åker längst ner här. Vi ska hitta var vi är. Var är vi är? Oj, okej. Här har vi tåg. Malmö Roddklubb står det där. Eller Roddklubb stod det nog. Okej, vi zoomar in på Malmö. Snabbt nu. Kanske är typ här. Jag vet inte bara, var är vattnet? Kan det vara här? Okej, vi går tillbaka till start. Vi är ju på en bro liksom. Här står det Södra promenaden, Norra gatan. Södra promenaden, Stora Nygatan. Södra promenaden som blir till... Här är vi! Sorry, jag hittade precis när jag började ge upp. Vi borde ju vara i mitten här. Kanske att vi bara gissar direkt. Jag är lite sugen på att bara slänga in den. Vi gör det. Bam! 1 meter, 5000 poäng. Jag såg inte ens hur lång tid jag körde. Men det var väldigt centralt i Malmö. Så att det kändes inte mer än rätt att bara gissa. Okej, vi går vidare till sista rundan. Det här gick inte så snabbt, jag ska vara ärlig och säga det. Men det är okej. Vi går vidare till sista rundan. Vi hoppas på en bra runda som är sista avslutning. Nu kör vi. Här är vi. Okej, där ser vi. 3 minuter och 45 sekunder på förra rundan. Vi är på Murargatan. Just nu ligger vi på 22 minuter. Jag tror det är typ det vi har kört tidigare. Okej, var är vi? Okej, de här bussarna brukar vara bra för att det står på dem. Gamla upp. Okej, vi är i Uppsala då. Jag känner faktiskt inte igen mig. Jag borde känna igen mig i Uppsala. Det gör jag inte. Jag tänker vi åker ner för en gata tills jag känner igen mig. För jag borde ju känna igen mig relativt snabbt. Oj, vad är det någonstans? Fyrislundsgatan. Okej, vi ska försöka hitta det. Här är Fyrislundsgatan. Och vi var på Murargatan, var det inte det? Vi går tillbaka till start då. Vi ser, var har vi något? Murargatan, var det något här? Nej. Är det här en sån där som är, allting heter Murargatan? Då har vi ett problem. Verkmästargatan, det måste vi kunna hitta. Där är Verkmästargatan. Målargatan står det där också. Okej, är vi här då? Maybe baby. Här har vi ett litet mellanrum. Det här känns ändå ganska rimligt ändå. Och sen har vi en fyravägskorsning och det är den där. Ja, jag tror vi gissar på det där. Bam! 13 meter, 5000 poäng. Risky att vara så långt ifrån. Men det gick bra, vi är i Uppsala så det var rätt. Jag känner mig nöjd, ändå ganska nöjd. Det gick ju visserligen inte så snabbt, men det är okej. Vi tog den på 25 minuter och 36 sekunder. Jag måste kolla, jag tror inte det är ett rekord, men det är bra. 25 minuter och 36 sekunder, det var ett rekord. Vi är femma på listan. Det är bra, jag känner mig nöjd då. Vi har hamnat topp 5. Det var det jag ville göra, så att... jag känner mig nöjd. Med det så säger jag tack för den här gången. Vi ses och hörs. Ha det bra. Hej då!